Idag är det tisdag, onsdag för er då, men det är tisdag för mig. Och idag, eller välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och idag så ska jag inte göra så mycket, utan jag ska börja packa, för imorgon åker jag till Spanien. Och när den här är uppe så är jag på väg mot Spanien och sitter säkert på planet. Ja, det gör jag. Ja, det gör jag faktiskt. Jag sitter på planet. Och nu vill jag bara tacka er för lite över 4000 prenumeranter. Alltså, det är liksom typ nästan gått så här. Det kändes som att jag typ hade igår, hade jag typ 3000 prenumeranter. Det bara, man bara, oh my god! Alltså, tack så jättemycket. Och om ni vill ha, för jag ser typ att på nästan varje video så vill folk allt om min mopedbil. Och jag ska försöka göra en sån, men kan inte ni typ försöka liksom ställa så här lite frågor vad man kan liksom prata om det, så kan jag ta med lite av de frågorna i videon. Och då kan ni fortsätta prenumerera, gilla och kommentera, så blir jag jätteglad. Häng med på den här vloggen. Gud, jag har inte vloggat så mycket. Sorry. Nej, men det är bara för att jag håller på att redigera. Så den det jag nästan gör på, det är redigera alltid mina videos som ska komma upp. Redigera alltid på morgonen. Vad heter det? Jo, och jag, Agnes, Linnea, Ida, vi har bestämt att vi ska åka ner till centrum och försöka köpa ingredienser för vi ska baka. Så jag hänger med. Så vi ska åka dit 3. Så där, då sitter jag i bilen på väg till Ida. Vi skulle tydligen baka någonting, så vi ska köpa ingredienser på ICA. Jag skulle vara där 3 minuter över. Och nu skickar Långben här till mig. Alltså Ida, hon är ganska lång. Vad skrev hon då? Hon bara, vart är det? Jag bara, ja, jag är hemma redan. Okej, nu kör vi. Så jag har fel hus. Jag trodde du bodde i det blåa. Stäng den en gång. Stäng den en gång. Så. Våra vänner. Jag kan inte ta hand om det. Kolla. De gömmer sig någonstans och letar efter oss och ser oss. Vi måste gömma oss. Vart är de? We found these! What? Magnus. Vadå? What? Det är Linnea som är gjort. Men alltså, vad gör ni för något? Jag tog av det nu. Nej! Håll. In med den här. Jag ska röka. Men jag håller. Det är jättevarmt här inne. Nej, det är bara du som lockar. Tryck på mig. Hi beautiful. Hi sexy. Välkommen. Alltså, hallå, hur ska du katta dig? Wait a minute. Jag måste bara säga, hon menade verkligen inte att man skulle kutta sig själv som är armarna eller benen någonstans på huden, utan hur jag skulle klippa mitt hår. Jag vill bara säga det. Ja. Fortsätt kolla. Som du. Jag lägger de här i andra fönstret. Vänta, är det såna? Alltså, ta honom mjölk. Kör. Vad ska jag göra nu? Vad fan gör du? Vi ska öppna årekakan, för jag tror inte att du får. So badass. Gud, vi är så taskiga på ICA. Here you go.
våra fiender. Vi måste få göra. Jag har inte fått rycka igen någon. En jävla stresso. Är det där bra, Ida? Det där blir skitbra. Bra, då tog jag bara en liten. Mamma! Jag tog en sån här, Ida. Mamma, buff. Jag ska stöda. Vad tycker ni? Vi betygsätter våra egna muffins. Alltså, det skulle vara lite mer typ såhär. Alltså, det du, jag har inte så mycket. Nej, det skulle varit lite mer, det var lite kort. Vi var lite snåla. Jag har inte så mycket snåligt erfarenhet här av såna här muffins, men det var. Jag ger den en 6 av 5. Nej, vi ska ha nigglas till då. Okej, vi ska köpa vanilj. Nu är det bara en 5 av 5. Och kan ta dagens fråga. Kan alla vi svara på den? Du glömmer alltid det. Jag glömmer inte det. Jag vill svara på en fråga. Glömmer inte det. Klätt upp då. Dagens fråga är från Svea Linne. Vilken är din bästa Pokémon på Pokémon Go? Den är mer glad. Nej, just. Alltså jag är inget geek, jag lovar. Bara lite. Bara lite. Jag är ingen geek. Jag kör. Men, laddar. Ja, men laddar kunde inte ha startat innan då. Kör, alltså jag måste hinna och packa och sånt. Men alltså gud, jag spottade ut. Check papper. Typ. Snurkar du något går? Har jag? Nej. Jag såg inte. Bara lite. Skynda dig att gå fart i parken. Oj, fail till log in. Och nu ringer min mamma. Vänta, vi återkommer. Okay. Hallå? Hon är ju fattig. Nej. Ja, hejdå. Alltså hon sitter där inne, men hon, ja. 5 sekunder samtal. Jag pratar typ 1,3 sekunder varje gång jag pratar till honom. Logga in nu. Min högsta är 113, den här fågeln. Visa din då. Jag ska, men kommer jag inte. Gud. Jag kommer fan in för dig. Vad ska jag ta på? Jag bara lite. Bara lite. Efter många försök så har jag kommit in. Det är min bästa. 680. Fan, den kommer inte in. Hallå, så ser den ut. Ja. Bye. Hejdå. My food. I know I'm like babies. Jag äter. Eller jag skär upp allt. Moppa i. Jag ska lägga allt i den där så glömmer man. Den här sitter ut. Tankar. Så jag ska, då ska jag börja packa för imorgon och åka till Spanien och så, oh my god. It's gonna be fantastic. Så jag menar jag packar. Tänker väl ni säkert så, varför kastar jag in kläderna? Det var bara för att jag skulle, att det skulle bli liksom fint att det gick snabbt så smidigt. Nu ska jag vika dem. OCD här. Om ni inte vet vad OCD är, sök upp. En viktig sak att berätta, det jag tänkte berätta förut. Alltså, ni vet ju, ni brukar skriva så här kommentarer och såna grejer. Och ni är så snälla, det finns också vissa som bara sitter och dummar sig. Men, vet du, ja, jag tänkte i alla fall bara svara på något som jag brukar få. Och det är folk som brukar skriva, är du transa eller något sånt där. Jag är inte transa, jag är inte bög, utan jag är heterosexuell. Är det straight då? Jag tror, ja, heterosexuell i alla fall. Och sen så var det en som skrev så här en kommentar att det här är jättebra. Alltså det var, gud jag höll. För jag tänkt på det, för så hade jag inte liksom tänkt på det, förstår du. Och då var det en som skrev så här att kan inte du göra en sån här typ en liten serie om att du åker bil med dina vänner, så pratar ni så här om något ämne. Och
Ja, alltså det säger jag ja till nu. Alltså jag skulle lätt kunna göra det. Men alltså då får ni alltså gilla, kommentera, prenumerera. Så kanske jag gör någonting. Kanske kan vara 10 avsnitt så här. Men kan ni hjälpa mig att komma på namn? För jag kom typ på mig så här Linus med vänner eller någonting. Jag vet inte, men typ någonting. Ni kan väl skriva i kommentarsfältet här och skriva vad ni tycker serien ska heta i såna fall. Fortsätt prenumerera och sånt, för jag är... Nu går det inte att starta den här igen. Den här har låst sig på något jävla sätt. Nu. Ja, nu ska jag hämta... Just det, jag glömde säga vad jag ska. Jag ska hämta Thea. Och det var den där, eftersom att jag undrar, det var en annan bil också där som vi hämtade av för några dagar sedan, tror jag. Några veckor sedan, kanske en vecka sedan. Och det var Teas bil, så som ni vet nu. Så nu åker vi till Thea. Nu har Thea kommit. Alltså tänk. Nej, det är inte kul längre. Ska du berätta om din bil då? Eftersom att jag visar ju också din bil. Ja, nej men såhär, jag måste lämna tillbaka min bil enligt min pappa. Eftersom det är massa lackskador på lacken. Och så är det skador i taket. Så, och det är såhär ny bil och pappa vill lösa. Jag har ju bra. Nej, så då måste han, så vi måste lämna tillbaka, sen åker tillbaka imorgon. Så jag är lite arg och ledsen och sur. Jag tycker den borde funka, bilen. Ja, titta in Lina, kör in. Ja. Du är bara bra. Och nu är vi i ICA. Så vi ska köpa någonting här. Yes. Ja. Spela Pokémon. Jag får lämna en liten chihuahua, den mår dåligt. Donuts, fuck you. Så ska man inte säga. Nej, så får man inte säga. Vi är feta, vi köper donuts. No comments. Hon kom. Hey. Och hon blev över 11 000 kronor. Oh my god. Så där, då tänkte vi avsluta vloggen för idag. Ja. Så hörs vi imorgon igen. Hejdå. Då är jag i Spanien, och då åker jag till Spanien. Hejdå. Hejdå.